Håkan här. Helen här. Ute på promenad igen. Nu är vi på en läggde här. På väg hemåt från skogen. Vad har du gått att fundera på idag då? En liten fråga. Nej, ingen liten fråga. Det kanske är den största frågan av dem alla. Vilken är det? Den största frågan av dem alla. En fråga som man har ställt sig i alla tider, tror jag. Och min känsla är att just nu i den här tiden, nu kommer vi att få svar på det här. Da-da-da-da. Frågan som jag tänker på, det är, vad är meningen med livet? Vad är meningen med livet? Det var ju liten. Du som har svar. Vad är meningen med livet? Ja, men det må ju vara att äta köttbullar. Eller kan det vara att höja frekvensen och komma tillbaka mot källan? Kanske. Kan det vara? Eller hur ser du på det? Ja, hur ser jag på det? Jag ser att jag går nog mest och reflekterar över hur mycket närmare det här svaret vi kommer. När vi är många som i många år har jobbat med oss själva att skala av de här lagren av begränsningar. Det som sen gör att vi får närmare och närmare kontakt med oss själva, den vi verkligen är. Och den här källan som du säger, kraften, energin, vetande, sanningen. Och jag tänker på, när jag tänker på vad är meningen med livet utifrån där jag befinner mig just nu. Jag kommer säkert ha andra tankar så småningom, men jag tänker utifrån det Bashar. Vi lyssnar ju en del emellanåt på kanaliseringar med Bashar, där Lanka. Bashar säger, om jag kommer ihåg rätt, att meningen med livet, det är att ge livet mening. Han beskriver det som att livet egentligen är meningslöst. Och det kan ju låta deprimerande och hopplöst. Men det är verkligen inte så, utan det är precis tvärtom. Så som han beskriver det. Att med tanke på att det är så kallat, gör så här då, meningslöst. Så är det ju upp till oss, var och en av oss själva, att ge vårt liv mening. Så... nu fick vi signal där från tåget. Det bekräftade att det låg någonting i det där, va? Jag är ju nyfiken om det. Hur ger du ditt liv mening? Eller vad är din syn på vad meningen med livet är? Jag tycker egentligen det där hänger ihop lite. Men det, du sa att höja frekvensen. Då ska vi ju göra sånt som vi genuint brinner för. Jag har mer tankar också. Har du något på gång? Eller ska jag fortsätta? Nej, fortsätt. Nej, men för så här tänker jag. Att i den här tiden nu när vi jobbar bort, som jag sa, de här, jobbar undan de falska aspekterna av oss själva, begränsningarna. Det som händer då, det är ju att vi höjer frekvensen. Vi kommer upp, vi expanderar mot vårt medvetande. Vilket innebär att vi kommer till en, så att säga, en ny plats. Det känns ovant. Vi känner inte riktigt igen oss själva när vi inte har de här begränsningarna kvar. Vi känner oss nya. Det kanske känns lite vakuum. Men det är ju just för att nu har det öppnat sig helt nya dörrar till att hitta ännu mer mening med livet. Så om det känns lite förvirrat också, det kan vara bra att tänka på. I det här skiftet, när du jobbar med dig själv och släpper taget, så vad är det här nu då? Vad finns det någon mening med det här? Ja, absolut. Och det är nu du verkligen har ett riktigt god läge att upptäcka det ännu mer. Och där kommer tåget. Och det betyder att det är bara att fortsätta på den här resan. För det är väl en resa det här, en spännande resa som vi gör. Vi själar som valde att hänga på det här tåget. Precis. Ja. Yes. Det var dagens fundering från Helen. Jag tänker fundera vidare.
Jaha, har du mer att säga? Nej, för min skull. Ja, jag tänker känna, ja. Känna, inte fundera, jag ska känna vad som kommer. Det är något på gång här. Mm. Vi tar och trampar vidare här i skoterspåret. Mm. Och det blir nog fika när vi kommer hem nu, tror jag. Mm. Vi hörs vidare. Tjing! Puss, hej!